naturlig er det at de ba meg gjøre propaganda for mildt gratinerte poteter. For det jeg ikke vet om festlige middager er ikke verdt å vite. Og nå er det blitt så enkelt å lage gratinerte poteter at det er nesten ikke til å tro. Jeg blander bare innhold i pakken med litt melk og vann, og resten går av seg selv. Det er forbløffende hvor lite som skal til for å gjøre hverdagen litt mer spennende. Livet er for kort til å spise kjedelige middager. Trycket med den magiska kulan, eller S:et som försvann. Och det här, det är den nya 500-ringen. Den är omöjlig att trolla bort. Ja, den gamla, den gäller samtidigt med nya, så länge den finns kvar. Jag arbetar collies för jag syns det är en väldigt spännande hobby. Jag har valt collien där jag menar det är den smukaste hunderase och temperamentet passar gott till vår familj. Mina hunde ska vara på toppen varje dag. Därför fodrar jag med pedigreepall som jag blandar med pedigreepall mixer. Jag kan varmt anbefala det till alla hunde. Pedigreepall anbefalet av förande uppdrettare.